Max Fredriksson glömde sin iPad på ett pågatåg i fredagskväll. Genom en app kunde han se att den fanns på knutpunkten i Helsingborg. Han begav sig då dit dagen efter och gick till Skånetrafikens kundtjänst. Men där kunde de inte hjälpa honom utan hänvisade honom till hittegodsavdelningen i Malmö. När de måndag kom så ringde jag upp Skånetrafiken som berättade att de har en person som kommer hit på onsdagen och hämtar då borttappade saker. Och sen ska jag få åka till Malmö på onsdag och hämta den i sin tur. Hur känns det för dig att du ska behöva åka till Malmö och hämta den när du vet att den är här? Det känns ju idiotiskt, om jag ska säga helt rakt ut. För jag måste ta ledigt från jobbet som jag redan gjort en dag för att hämta någonting som redan är mitt och är här i Helsingborg där jag redan jobbar. Hur ställer det här till det för dig i vardagslivet att du inte har en iPad? Nu ligger det ju både privatsaker och företagssaker på min iPad som jag inte kan ha tillgång till förrän troligtvis onsdag. Och sen så är det ju en tomhet att ha någonting en dag och sen en annan bara sitta där och inte veta vad den är exakt. Antonia Bergstrand på Skånetrafikens pressavdelning vill inte vara med på en inspelad intervju. Men säger till HD att hon förstår att situationen kan upplevas som besvärlig men att det är så här rutinerna ser ut. Och att det inte är kundcenters uppgift att ordna med borttappade saker. Jag tycker att det är något av det sämsta jag varit med om. Servicen är i botten och det är någonting de borde fixa nu.